Hej och välkomna till en helt ny video på min kanal med Tuva. Idag ska vi spela in en video med hennes hund. Kanske en till. Hallå, vi är hemma hos mig. Ja, där är vi. Kan inte jag få hålla den? Ja, okej, du får hålla den. Men vänta. Vi tar en liten paus här så är vi strax tillbaka. Nu är vi tillbaka. Här är hunden! Han gillar inte att bli filmat eller så. Hej! Vad gör du? Ja! En hund jagar mig! Och idag tänkte vi samtidigt visa hur det är. Så kom hunden! Kör en fidgetspinner ska vi också göra. Ja. I en video så är det nu också klart. Ja. Det där var Tuvas lillebrorsa, Love. Nej, hunden ska inte jaga mig! Vad är det här? Ibland är det så jäkla musik. Hitta här. Kom då. Kom då, Lis. Och du vill vita först lite. Vill han ha först att ta den? Amy, jag kan ta den. Och förresten. Precis på natten. Min hund bajsade på min, vad heter det, matta i mitt rum. Så det luktar as, kan jag lova igen. Hunden, jag zoomar in på hunden! Jag zoomar in! Så. Hej! Var det så bra? Vart är... Där är den! Hallå! Här är hunden igen! Woho! Hallå, titta! Men Tuva, kan du hålla kameran? Kan du hålla kameran medan jag kastar den? Okej. Vad ding! Men håll kameran! När de berättar, i alla fall hon, hon kallar sig Amadril. Bort! Där har vi en. Ja, där är han! Så, nu kan du väl ta kameran, det blir jobbigt. Okej, kan ta kameran. Men han har båda! Ja? Det var roligt. Nej! Det där hände med mig. Vänta, vi tar en paus. Hunden bet mig i handen! Au! Jag fick en getingstick igår på magen. Nej, men kan jag ge mig den nu då? Ge mig den nu då! Nu är vi tillbaka igen. Hunden kom och bet mig på handen. Au! Och det tyckte jag var jätterolig.
Nu ger du mig den där lilla unga man. Nu ger du mig den där. Så hoppar han på mig igen. Så hoppar han på henne. Alltså, vad heter hunden egentligen? Alba. Och hej, Alba! Jag heter Alba! Hej, hej! Hej, hej! Jag är en lagt djuret! Aj! Vad lätt! Vad lätt! Vad lätt! Jag ser. Hon är jätterolig och läser när hon sover. Ja, men jag tror det kommer idag också. Hej, men... Japp, hallå! Men ska det här vara videon slut nu, eller? Jag tror det blir det. Ja, men gilla på mig ifall inte jag gjort det så här som video. Är det bra? Hej då! Alba säger också hej då. Ja, hej då!